välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl. och nu var det ett tag sedan vi sågs i rutan. Jag har varit bortrest och sen har det varit en massa andra saker som har kommit i vägen, men så är livet. Om eh, man tre små barn, villa och ett vanligt jobb och så vidare så får man ta den tid som finns helt enkelt. Men nu är vi tillbaka och nu är avsikten att vi kör torsdagar 19.30 fortsatt. Förutom när det är livesändningar då, de veckorna, så anpassar jag dagen efter den gäst jag kommer ha och jag har pratat med en del olika personer och vi får se när exakt det här blir. Men så snart som möjligt. Nå, vad ska dagens avsnitt handla om då? Ja, det står ju ganska tydligt i beskrivningen, det ska handla om mångkulturen och hur den återigen påverkar oss, såväl i det stora som det lilla. Men det är ju inget nytt fenomen egentligen, men det är värt att påminna, för vi ska inte vänja oss, vi ska inte acceptera saker, och låta det bli vardag. Men nu är det uppenbarligen stora problem på Sveriges nöjesfält med olika invandraregäng som drar runt och beter sig som svin, tränger sig i kön och så vidare. Allmänt känt. Eh, trakasserar eh, flickor och kvinnor. Inget nytt där heller. Vanligt förekommande. Skillnaden då mellan Liseberg och Grönalund är att Liseberg tycker att det ska vara trivsamt för barnfamiljer att vara på en nöjespark medan Grönalund låter de här klanungdomarna dra runt vind för våg och eh, bete sig som svin utan några som helst konsekvenser. Så min uppmaning till alla er där ute är att besök inte Gröna någonsin under några omständigheter, betala inte en krona till dem, låt dem som äger Grönalund gå i konkurs istället så ett nytt företag får ta över. Gå inte till Grönalund någonsin, därför de har inte aviserat att de tänker göra någonting åt det här problemet heller. Så jag säger igen, gå inte till Grönalund. Det är dags för alla där ute Prata med alla ni känner, agera mot politiskt korrekta skitföretag. Och jag ursäktar inte franskan för det, vad det är. De faller till föga och, och låter de här klanerna diktera villkoren utan att blinka. kan ju tänka er om det vore svenska ungdomsgäng som drog runt och betedde sig som svin, då hade de ju definitivt agerat annorlunda. Liseberg däremot agerar eh, bra, de drar in årskort och allt möjligt för personer som inte kan bete sig. Och det är precis så man ska agera. Och eh, ja, så Liseberg kommer jag i alla fall ta mina barn till. Jag kommer absolut inte åka till Gröna Lund. Aldrig någonsin. I alla fall inte till dess att det här företaget har gått i konkurs. Och nu har ju den här saken uppmärksammats väldigt mycket, så förhoppningsvis så gör de också det. Eh, nåväl, mångkulturen då? I det stora? Nu har vi ju då haft det här paradigmskiftet. Det, den här regeringen har nu suttit i flera månader. Efter sommaren här nu, så snart ett år. Eller inte riktigt, men det börjar närma sig. Det har gått väldigt lång tid i alla fall. Ända sen, om vi backar bandet till dess att budgeten började gälla, så var det första januari. Och regeringen tillträdde tidigare än så också. Men när budgeten är på plats, då finns det ingenting att skylla på längre. Då är budgeten på plats och man har haft möjlighet att börja lägga politiska förslag som man vill ska bli verklighet, och det, ofta är det sammankopplat med en budget. Men vad har då den här regeringen gjort för att motverka mångkulturen? Ja, ingenting vad det verkar, utan massinvandringen fortsätter, medborgarskapsregnet över de här klanerna fortsätter, vi kommer ha fler problemungdomar på våra nöjesfält, för den, de här partierna, den här regeringen och dess stödparti Sverigedemokraterna, Tidöpartierna, de är nöjda med mångkulturen uppenbarligen. För i år, och vi ska kolla här i migrationsverkets statistik, så fram till april, alltså utgången av april, så har totalt 22 383 medborgarskap beviljats. Och de största grupperna det är som vanligt Syrien, Eritrea, Afghanistan, Somalia och andra utomeuropeiska länder. Massinvandringen fortsätter, medborgarskapsregnet fortsätter över de här klanerna, Samtidigt som den här regeringen jublar över att man nu minsann ska lösa det här med de här danstillstånden som har varit sånt eh, liv om. Ja, jättebra! Duktiga ner, verkligen. Det var precis det som var det stora problemet. Nej, självklart inte! Utan det är mångkulturen, det är massinvandringen som ligger till grund för en mängd olika problem i Sverige. Inte alena rådande, men eh, starkt bidragande till de flesta problem vi har. Det gäller såväl kriminalitet, välfärdskollaps och mycket annat, så är det faktiskt så att invandringen är en stor faktor i det. Men återigen, inte enbart. Det finns andra faktorer också. Självklart så är det, och har varit även innan massinvandringen så hade vi problem som behövs, skulle behövts ta, tagits tag i för länge sen. Men vi har korrupta politiker och korrupta politiker vill ingenting göra åt saken, självklart. Så tåget tuffar på! där återvandringståget som Tobias Andersson så stolt eh, lanserade som begrepp, det har alltså förvandlats till ett medborgarskapståg där vem som helst, från vilket land som helst, är välkommen att komma hit och få ett medborgarskap. För så slapp är fortsatt Sveriges migrationspolitik och snart har vi dessutom en ännu värre EU-migrationspolitik på plats som den här, eller de här Tidöpartierna, kommer att falla till föga för, var så säkra. Jag tvekar inte en sekund på det. Eh, men jag fick ju höra av sig inför valet också att jag men vänta bara tills de här partierna har tagit makten, då kommer allt förändras! Och ingenting har förändrats. Och jag repeterar det jag sagt upprepade gånger. Det hade gått, att lösa det här problemet med ett medborgarskapsmoratorium, det går att driva igenom lagstiftning som det bråskar med genom att kringgå och frångå normal lagstiftningspraxis, det har gjorts vid flera tillfällen och det går att göra om man tycker att någonting är akut. Men uppenbarligen tycker då Tidöpartierna att mångkulturen inte är någonting akut att ta tag i och läser man detaljerna i avtalet och inte lyssnar på vad ljugande politiker säger så framgår det med väldigt, väldig tydlighet att det kommer bara bli marginella skillnader vad gäller massinvandringen. Massinvandringen kommer fortsätta, medborgarskapsregnet över olika klanmedlemmar kommer att fortsätta och bara för att man nu utreder då att Medborgarskap ska kunna dras in, jättebra, men det kommer vara i sån minimal utsträckning så om man drar in tio medborgarskap, vad spelar det för roll om man öser tusentals medborgarskap över nya bidragsturister, nya klantkriminella. Problemen kommer bara eskalera. Det här är bara löjlig symbolpolitik, men jag ska också understryka det jag sagt tidigare. Symbolpolitik är viktigt, därför då har man gått över den första och den jobbigaste tröskeln, sen kan man faktiskt börja förändra på riktigt, men det har inte de här partierna några intentioner att göra. Det är bara att kolla i Danmark hur långt politikerna valde att gå, det har inte gått så mycket längre där, de har vad ska man säga, slagit i ett tak, kan man säga händer ingenting på återvandringsfronten, det är enstaka medborgarskap som dras in eh, i ytterst liten omsträckning och det räcker inte, det är bara tvingande återvandring i enorm utsträckning som krävs. Och det är alla de som har kommit hit, antingen för att gå på bidrag, de som har kommit hit för att begå brott eller de som vägrar anpassa sig, de måste åka hem. Till exempel, anpassa sig, det räcker inte med att bara arbeta. Är det någon som arbetar men vägrar lära sig svenska? Då är man inte en tillräckligt bra samhällsmedborgare för att bo i Sverige. Det är liksom ett minimikrav att man kan svenska och självklart en mängd andra saker också. Nåväl, jag ska inte köra en längre rant än så idag. Tack för att ni lyssnade idag och på återseende framöver och så återkommer jag så fort jag vet hur det ser ut med de gäster jag tänkte bjuda in för livesändningar. Tack så mycket, hejdå!